beaches och på marken. The journey is about to begin. Soon we're gonna start heading out. After breakfast, everybody's getting ready, packing up. Hey. Det är inte elefant, Pippa. Tack så mycket. Tack, tack, tack. Hej, hej, hej. Small water creeks right on the way. It's possible to get some water here, but I have quite a lot in reserve, so. You see the leader of the caravan, and downhill there is a continuation of our caravan. Amazing views, guys. I love this place. What think you do here the mist? Borta från kapitalistiska systemet, framför allt. Eller hur? Ja, rensa själv. Vad fortsätter du? Come on! Inte så mycket, ja? Nej. Ja. Det är en jävla tät. Men det är ett segel. Men en av oss tar den tälten, kan hänga den nu. Jag försöker knyta fast allting så det sitter fast. Säkra mig.
sesamkaka. Robert. Vi är riktiga berggrills och Captain Kurdistan. Vet du, om du klämmer din fot här, du ska behöva klippa bort den med en liten sax. Ja. Bridge over the river. Dobra, odwróć się. W moją stronę.
det ser stug... Kolla där! Ready, där, steady, den go! Den stugan tror jag som sitter vid. Den där, eller? Ja. Jättegott! Du vet att det är inte nyttigt. Det har varit mycket när jag vann. Ja, ser hur du blev. Det märks! I Turkiet. Jag kände på vattnet. Den stugan menade jag. Varför är det inte nyttigt alltså? Den stugan menade jag. Nej, jag vet, han hittar på bara. Man tänkte att man längre ner. Den var mycket längre. Det här är kort fast brantare. Härligt va? Ja, varmt uppförsbacke. Det blir några av de kalorierna. Vad sa du? Det blir några av de kalorierna.